mycket här själv och ber om ursäkt istället. Ja. Hej. Jag skulle vilja be om ursäkt för det jag skrev. Du låter ju, hur gammal är du? Jag behöver inte säga det faktiskt. Du behöver inte säga det. Jag kan ju ta fram hur gammal du är, så det är bättre att du bara säger hur gammal du är. Jag är 15 år. Du är 15? Ja, jag hade hoppats att det var en 9-10-åring som hade skrivit att de ska döda vårat spädbarn. Det var ett skämt, okej? Okay? Du sitter och skrattar, alltså Daniel polisanmäl bara. Han sitter och skrattar i telefonen. Jag tar inte emot ursäkten alltså. Polisanmäl istället. Då gör vi det. Ja, jag tar inte emot ursäkten om någon som sitter och skrattar. Kul skämt, jättekul skämt. Jag tänker inte säga hans namn eller hänga ut honom alltså. Vi ringer bara polisen istället. Jag tänker vara bättre än vad han är. Då kör vi. Ska vi dra en polisanmälan på honom? Det var ett skämt och sen skrattade. Han hade chansen att be om ursäkt och verkligen mena det. Och så sitter han och skrattar mellan raderna. Hur dum är han? Ni skriver att jag ska hänga ut. Jag tänker inte göra det. Jag tänker inte sjunka till samma nivå som honom. Det är bättre att bara ringa polisen. Vi har hans namn och allting, så det behöver bara bättre att polisanmäla. Det är svårt för honom att neka liksom, när det är loggat att det kommer från hans telefon. Han erkänner i livesändningen att han har gjort det. Han åker ju dit liksom. Nej, hur är det? Nej, jag tänker inte hänga ut honom. Alltså, aldrig att han ska få mig att sjunka till samma nivå. Det är bättre att Danny bara ringer polisen. Exakt. God energi. Vänder vi där. Ska vi göra rävar? Ska vi göra rävar? God energi. Ja, här i Lundellhuset så kan jag ju lugnt säga att här är det fan. Rektor, när jag ser din start. Jag ser ut som ett barn. Fan, gött att se. Då ska vi se. Okej, gott folk. Så du vet istället. Ja. Du vet det också. Namn är Joakim Lundell. Vi ringer angående din son. Emil tror jag inte. Emil. Okay. Vi kommer att göra en polisanmälan på honom idag för flera dödshot emot vårat spädbarn Luna Bell som han har skickat in via sin mobiltelefon till våran livestream. Okej. Ja. Ja, alltså jag är inte ens mindre. Jag är inte ens mindre. Vad sa du? Jag är inte ens mindre. Har du hans föräldrar i närheten? Nej, faktiskt inte. Du har nummer till dem i alla fall. Ja, men jag har inte sagt att jag vill lämna ut det. Men vad är ni för människor på riktigt? Alltså, jag är rätt för er i alla fall. Ja, nej, men det... Du kanske står bakom och mordhotar spädbarn. Va? Du står bakom... Jag gör inte det. Nej, men din bror eller vad det är har ju gjort det. Ja, men det är inte mitt ansvar. Det är inte ditt ansvar? Nej. Så du vill inte lämna ut dina föräldrars nummer? Du tycker det är bättre att vi bara ringer till polisen och där, eller? Du vill inte ge dina föräldrar en chans att prata om det? Det är ganska många mordhot han har skickat mot vårt spädbarn som är 2 veckor gammalt. Ja, jag kan prata med honom. Du var ju inte ens förmyndare. Ska du prata med honom? Du kunde ju inte ta ansvar nyss, så hur skulle du kunna prata med honom? Du sa ju det tydligt själv. Vi kommer ju få tag i föräldrarna oavsett, så det är ju bara skitdumt att du inte hjälper till. Ja, men alltså då får ni ringa dem, då får ni leta upp deras man. Alltså gör väl ens om ni har fått mitt nummer. Det är inte så svårt att få tag i. Nej, men jag bara menar alltså, i och med att han står som ansvar. Nej, men om vi vill prata med föräldrarna så har skickat in flera mordhot emot ett 2 veckor gammalt spädbarn. Vi ger personen chansen att reda ut det med föräldrarna, men du vill inte ge numret dit. Nej, du... Och varför inte? Jag säger inte att du är fake, men jag litar inte på det. Du litar alltså, inte på oss. Varför skulle du inte lita på oss? Nej, jag är ledsen. Då får ni ringa honom eller något. Honom eller något? Alltså vilket ansvar ni har i er familj? Jag vill inte ta något ansvar. Nej, jag hörde att du inte tar något ansvar överhuvudtaget. Att din bror alltså, sitter och mordhotar spädbarn verkar inte röra dig i ryggen överhuvudtaget. Jag är 17 år. Varför ringer du hans syster? Varför ringer du inte riktigt med hans syster? Vi ringde. Ja, men, ja, ditt abonnement står ju på er pappa. Ja, jag vet. Ja, då så. Då är det ju ganska logiskt varför vi ringde. Men sök efter någon själv. Och så sitter du också och skrattar. Ni alla är likadana i familjen. Nej. Ja, det låter ju som där. Så ni tycker det är roligt. Jag hörde hur du satt och flinade precis för några sekunder sedan. Jag flinade, förlåt. Men jag är typ skitstressad och skitnervös. Så ni ringer.
Ja, men det är väl klart vi ringer. Tycker du det är normalt att skicka... Men varför skicka... mig? Vi har förklarat nyss varför vi ringde till dig, eftersom ditt abonnemang... Ja, ta fram pappas nummer istället. Hela familjen verkar ju vara Kaiko i huvudet. Herregud alltså. Varför har du den? Det är mest det där man tänker på. Vad står det här för?